blir 9:12. Vill de spara mig bara tills du ska räkna ut typ kungens namnsdag. Och 19 augusti brukar jag säga vad jag har varit svaret för. Så jag brukar faktiskt känna så här. Jag tror att det bästa jag kan ge er just nu, det är bristen på ett fånigt jävla... Ja, vet fan. Frans som ni behöver höra. Så, skål!